det är igång, beroende på hur långt det har gått, så kommer han inte att ha något flygplan. Utan då får han ta en reserv uppe på kraschnådar. Ni ska se att det kommer att hända. Det jag har försökt göra lite dynamik i det här, så. Ja. Jag streamar. Ser ni det här nu? Ja. Då är det så att vi har alltså Viktor Röd uppe på Anapa och Viktor Blå på Novosibirsk Nova i utgångsgrupperingen. De står där uppe laddade då med 04. De har även robot 24 Nextank, men ni kommer att finna att ni har 85% bränsle, tror jag, för att jag försökt göra ett kort företag mot sjömålet så man slipper navigera hur långt som helst. X-tanken är med mest bara för att flygplanen ska se riktiga ut. Och sen står det så att ni ser navigering. Och den är kort hyfsat. B1, B2 och M3. Alltså det är B3 som är målet. Och det får ni ju själva se till att det blir M3. På målet. Och sen går den via B4, B5. Det är bara att följa navsystemet. Så B5 är eran hemmabas. Det skulle ju gå manuellt och gå över på L-mål eller L1. Men det behöver ni inte göra, utan ni följer navsystemet bara. Och sen står det, som ni ser borta till höger, B6, B7, B8, B9. Och det är de roadbase. Och de ligger alltså förladdade på respektive grupp. Och där kommer förklaring sen vad som händer. Så de första grupperna, röd 1 och blå 1, de har 18:25 som anfallstid. Och grupperna 5, alltså blå, röd 5 och blå 5, har 18:27. Det är så långt. Och sen så småningom så kommer ni att landa på roadbase. Och då handlar det om att ladda Arak istället. Och cirka 70-80% bränsle också den gången. Och det står HEAP. Vi laddar 2 kapslar av vardera sorts ute på era roadbases så småningom. Och sen tycker jag att vi kör med SRS-en fullt ut. Det vill säga Adam på start och landning ungefär inom 20 km från baserna. Och sen under övrigt så lägger vi första divisionen, alltså röd på kanal 1 och andra blå på kanal 2. Så ni har kontakt med varandra inom divisionerna. Och sen finns det då reserv heter det. Flygplan på Glensnik. Då ska vi titta på det här grejen i stort. Alltså navigeringarna är precis likadana vare sig ni är på Novo eller på Anapa. Ni går ut 1, 2, accelererar med Mach 08 från 2:an in och anfaller i 3:an. Det är likadant på bägge sidor. De är ungefär lika långa. Och så gör ni normal undanmanöver och går via B4 mot B5. Och då kommer det att hända någonting. Det här är triggers. Det här är taget ur Mission Elite. Så när ni kommer hit, alltså från början så finns det inget rött omkring baserna. Era hemmabaser. Utan det kommer i och med att ni går in i den här triggen med gruppen. Så kommer ni att se att då blir baserna anfallna. Banorna blir sprängda. Och det här kommer han sent in, så kommer han inte kunna ta något flygplan på sina baser, utan då får han ta ett reservflygplan uppe på Krasnodar här uppe. Jag har skrivit här uppe rotevis från B2. Jag tycker man ju för enkelhetens skull, så från B2 när ni accelererar så tar respektive rotechef, då är det alltså 3:an och 7:an. Om ni då lämpligt ligger i flank höger med gruppen från Anapa och flank vänster med gruppen från Novo, så går respektive 3:an, alltså andra roten, går emot sin sida av målet och första roten går mot sin sida. Så ni, och därmed så kan ni göra undanmanöver åt
in mot land med bägge rotarna. Det underlättar lite grann och sen så kopplar ni upp och går via B4 och hem. Och så får alla rotorcheferna så att säga hålla på och jobba med sin egen radar. Är ni med på det? Hur det är tänkt? Ja. Ja. Och som sagt, målet här, det är en massa transportfartyg. Men sen ligger det sådana här grätskutömmelsen där robotfregatter inne i det här målet. Ni kommer troligen att få störning. Det har vi fått när vi har kontrollflugit det här. Så se till att ni stiger upp lite grann här. Ni är inte så långt ut. Ni är på en 70 km någonting tror jag. Och att ni initialt här på vägen in tar ett grundfix en bit in i kakan. Så att ni har det. För ni kommer att eventuellt få så mycket störning på er så det är svårt att läsa igenom på slutet till och med. Och vi fäller störningen att, ut då? Blir det bara... Ja, det blir svarta streck ifrån... På skåpet då? Ja, på skåpet från de här fartygen. Men eftersom de är ett antal, jag tror de är 6 eller 7 stycken vad det är, så totalt sett när det kommer nära så blir det ganska bred svart. Det blir som en långsmal... Jag höll på att säga triangel, men inte heller. Men, ja. Den emanerar liksom från båten och sen går den ut i skåpet och blir lite bredare när den kommer närmare er. Så ser jag helt enkelt den där störningen. Ni kommer att se den väldigt väl. Men det är alltså rekommenderat. Och vi fäller i gruppmål och serie. Så får vi se vad det blir utav det. Det är inte huvudsaken att vi skjuter ner så många flygplan eller båtar som möjligt, utan det här är en del i spelet bara. Sen ska vi titta hur det ser ut då. När ni väl har triggat det här så kommer baserna att bli anfallna och 4 olika grupper med pansar och soldater. Och det ser likadant ut nere på Novo. De är placerade ungefär 800-1000 meter ifrån fältet på det här viset. Och Novo ser precis likadant ut. Och de här kommer att ösa massa skrot in över fältet. Och vi kommer dessutom... Det kommer att bli söndersprängt själva bansystemet. Och det där kommer ni att se, för att ni är på ungefär 25 kilometer ut här. När det triggas hela systemet. Och det här är viktigt att komma ihåg. De ligger ungefär på det här viset, de här 4. Och sen får ni då, när ni kommer närmare ungefär på 25 km från fältet, så får ni ett textmeddelande att basen är under anfall, och så får ni gå då mot 2 vägbaser. Och då är det så att varje grupp har 2 vägbaser, B6, B7, den andra gruppen har B8, B9. Så att det blir en rote som går till varje vägbas. Så att man slipper att gå med en hel grupp, för då kommer en rote att få ligga och vänta medan de andra landar. Så då får ni iväg mot vägbasen, och då ska vi titta hur de ser ut. De ser i grunden likadana ut. Det finns en FARP, en större klutt med fordon och grejer här uppe där vi laddar och tankar. Och sen finns det avspärrningar. Dels minus här nere där själva landningsbanan börjar. Och så finns det på varje väg finns det en spärr. Nu är det inte alla baser som har, en del baser har bara en korsning. Alltså inte, det är inte en fyrvägskorsning på alla baser. Men de är ganska lätta att se. De ligger oftast i öppen terräng, de här. Så att när ni kommer närmare där så är det inga bekymmer att se. Sen brukar jag göra så att jag svänger in över basen. Man går ju på 400 meter och så går man in längs med basen lite grann och kollar ungefärligen vad den har för riktning, landningsbanan. Och sen svänger man runt i ett vänstervarv och så går man ner och landar. Vi kan kika. Så här ser själva farpen ut. Det är lite tält och det är... Det är bränsle och det finns ammunition och sånt där, lite bilar. Och här ser ni det här korset. Så att det blir så att första man som landar, rotorchefen, landar, rullar igenom, svänger ut
Och sen får ni reversera er bakåt och så ställa det flygplanet här i motsatt riktning då, så att säga. Och så kommer sen tvåan. Kör in där, parkerar, stannar och så kör roterchefen fram och så backar tvåan och så kör tvåan fram. Ja. Normal arrangering. Det görs ju med bogbilar normalt egentligen, men här får vi göra det själva. Kom ihåg bara att ni inte ställer er på bromsarna här nere, utan att ni reverserar försiktigt. Och när ni har svängt upp här så går ni ur reverseringen och stoppar med hjälp av motorn. Annars så ställer ni er på ändan och då brukar flygplanen vrida på sig lite grann så ni hamnar eventuellt med nosljudet utanför. Det går ju att gå i en F2-mod, alltså trycka på F2 så man ser flygplanet utifrån också. Så kan vi kika lite på det här. Alltså landning, 400 meter landningsvarv, det är ju helt normalt. Vänstervarv. Ställ, SC nerfällt. Slav, SC från. Och det som gäller det är att det är Elmo. Ni går ju mot B6, B7 eller någonting. Men glöm inte att tryck L-mål innan ni, när ni går in i landningsvarvet. För att annars så när ni ställer den här slav S ifrån, det är ju till för att den här symboliken ska ligga rakt fram utan att vara påverkad av navsystemet. Annars så kan det hända att den sticker ut och ligger någonstans åt sidan därför att navsystemet har en B6a någonstans här ute. Så därför måste man ha L-mål för att få det här rakt fram. Och sen använder jag alltid Alfa 12. Jag tycker flygplanet är trevligare att flyga Alfa 12. Ni får göra som ni vill. Förval på reverseringen. Och det ska se så här ut. Ni ska ju helst inte landa i de här stackarna som står på vägen. Eller det står ofta fordon och väntar också, så då kommer det krascha. Här ser ni när jag ligger med Alfa 10 ungefär. Jag kommer att och när jag kommer närmare så kommer jag att glida upp i Alfa 12 och kommer att sätta mig med 14 eller något sånt där. De är cirka 900 meter långa. Så att det är inga bekymmer att bromsa in. Sen hänger det på att göra en hyfsad final då, som man stabiliserat. Och ja. Jag räknar med att vi hinner två sådana här raketanfall. Vi gör ett, det sjömålet först och så gör vi två raketanfall. Och då gör man det mot basen eller? Ja, det är det vi kan se. Vi kan gå upp här igen. Så att när ni har landat och så laddar ni då raketerna. Och sen går ni då mot basen. Och det får, det måste, alltså ni ligger ju på era Adam. Så att Viktor Röd ligger ju allihopa på kanal Adam. Så att divisionschefen och gruppchefen, ni kan ju konferera lite grann. Och jag har sagt här att det bästa är egentligen man måste, om man gör en högeringång, bestämma att alla gör högeringång. Därför att då gör ni också högerutgång efter anfall. Så att annars riskerar ni liksom att mötas. Så att alla gör på samma sätt. Sen får ni komma överens vilken rote som går mot vilket mål. Och där kan man ju tänka sig att om någon till exempel går mot det här målet, högeringång, då blir det en höger nedgång. Och då går man då ner så kommer man ganska nära de här. De är lite ofarliga för att det är inga ZS-23 och sånt där inblandat, utan det är bara de som, det är luftvärn som finns på de här pansarfordonen. Men då kan man ju liksom som rotechef säga till sin tvåa, efter att vi har skjutit så kommer jag ta upp rakt fram. Och så kommer undanmanövern ungefär, gör jag en gunga på 1000 meter så att jag kommer att passera kanske på 1500-2000 när jag går över dem där och går ner efteråt. Det är ju inget som hindrar att man modifierar saker så att man inte går rätt ner i ett sånt här område. Det är inte helt ofarligt, men det, jag har flugit över ett antal gånger och man brukar kunna gå över dem. Det kommer en massa sådana här gröna tracers i luften. Men det får rotacheferna agera lite grann tycker jag, och även grupp- och divisionscheferna. Sen går det ju då när ni står på de här roadbase att det går ju att ta ut ett lålaläge på varje sån här om ni vill.
Jag har gjort så att jag knappar in 90-01. Helt enkelt. Det har jag gjort på B3 eftersom där har jag ju målet redan från sjömålet. Och sen får man bara tänka sig för, anfaller jag där så får jag ta upp lite tidigt, anfaller jag här får jag ta upp lite sent. Men det, ni gör som ni vill. De är synliga på F10-kartan. Och de har prickar om ni vill ha det. Ja. Och sen så här, det var en som pratade med Rote, flank vänster. I och med att det är en högeringång så ligger ju tvåan till vänster. På en 100 meter ut. Alltså man ligger ju inte speciellt nära sin etta i sådana här tillämpade anfall. Dels därför att ettan kan ju komma att manövrera ganska hårt uppe på toppen om man har lite otur. Och dels att de ska inte få ner bägge flygplanen. Alltså de ska, får de träff i det ena flygplanet så ska inte splitter gå in i nästa. Så ligg inte allt för nära, men samtidigt släpa inte med kilometervis utan att ni håller ihop rotarna. Som jag brukar säga, en 100 meter ungefär. Gäller det även mot sjömålen då? Ja, just det. Där är ju, mot sjömålet är ju rotetvåna bara vapenleverantör. Så mot sjömålet så fäller man ju på rotechefens order. Rotechefen säger förberedd fällning och då osäkrar man. Och så Viktor 3, vi fäller nu. Bang, bang. Och så fäller man det. Så mot sjömålet är ju tvåan enbart vapenleverantör. Och det är han ju även mot markmålet här så att säga. Men det är ungefär samma gruppering som gäller. Sen är det ju så mot sjömålet, om vi tittar på det här när ni kommer ut här. Så att, ligger ni då från Novo, ligger med gruppen i flank vänster, då ligger ju trean och fyran på vänstersidan. Och då ligger ju tvåan till höger om ettan, så att då får ju tvåan en motsväng i undanmanövern. Så att om tvåan vill på vägen in, brukar man säga att då kan tvåan byta flank. För att slippa den där motsvängen. Men det gör ni som ni vill som tvåor. I normala fall i verkligheten så bryr vi oss inte om det när det var bra väder. Utan man håller litet avstånd till ettan. Och sen så kommer en brant sväng och zon 3 och hela fadrutten här. Men det brukar inte vara något bekymmer när det är bra väder. Men det går ju att byta flank så man får en frånsväng i den där undanmanövern. Om man tycker det är svårt att ligga i förband som tvåa. Lite upp till var den. Sen kan ni se här också att det här är baserna för Anapa-gänget. De ligger lite närmare. Baserna här ligger här uppe. Men det är inte hela världen så att säga. Så att det är ju ingen fartbegränsning. Ni kan ju ligga med EPR-18 eller någonting som rotechefer bort hit. Så tar det inte så lång tid. En fråga är när vi har landat på vägbasen, Stellan. Ja. När vi startar igen, funkar det där? Då brukar vi få navfel på de här vägbaserna. Ja, just det. När ni har landat så glöm inte att ställa i LS när ni startar. För annars får ni inte rätt SC. Och så får ni navfel. Men det är bara inte bry sig om det. Helt enkelt. Okay. Det brukar inte, det har inte betytt någonting. Utan... Okej. Okay. Och jag har det dessutom upptäckt igår att, men det gäller inte idag. Så att, men det verkar som navsystemet lägger ut ett 90-nummer på de här roadbase. Under förutsättning att jag laddar flygplanet i missionet när jag står på roadbase. Så jag har hittat en som har 90-25, en annan 90-27 och en som 90-30. Och då får jag inte navfel nämligen. Så det där måste jag undersöka vidare. Det verkar vara så att varje roadbase får ett 90-nummer av. Det syns inte i Nyborden då, för det finns ju någon lista till där i Nyborden ofta. Det kanske inte gör. Nej, så långt har jag inte kommit. Jag har bara tittat på det flåla ut. Och så har jag liksom valt att flyga mot ett av de här numren då. Och då visar det sig att det är den basen som är till exempel 9027 då. Så att, du kan också sätta ett nummer på varje vägbas som en IP alltså.
Så du kan styra upp vilket nummer vilken vägbas ska ha. Ja, det har jag inte hittat något. I Mission Editon menar du? Ja. Ja, det får jag leta vidare i så fall. Okej. Okay. Men, kan vara. Men det får vi inte bry oss om namnfel. Det funkar ändå. Ja, det är bara att köra. Mm. Alltihopa idag. Som det. Men ska man gå över till beredskap och sen nav igen? Eller ja, du ska alltid gå i beredskap när du har landat i alla lägen. Ja. Det är egentligen tekniskt, spelar nog ingen roll i DCS. I verkligheten så var det därför man bränner SC-glas och system. Det är 2 minuters, var en 2 minuters tidsgräns på det systemet som innan det måste få kylning utav att man startar. Så att det har nog, i DCS har det nog ingen praktisk betydelse, men man ska göra det. I flygplanet var det så att om man svängde av banan, svängde mer än, jag vet inte vad det var, 15 grader någonting, så började höjdvarningslampan att blinka. Den där stora röda. Mm. Ifall man inte gick ner i beredskap. Men det var ingen praktiskt. Ja. Du går upp på radiovalen där igen, på första bilden tror jag det var, om det andra. Radio. Ja, just det här. Vad sa du nu? Att vi skulle ligga på, vi som är på Viktor Röd. Ja, just det. Viktor, alltså första Viktor Röd är ju första division och den ligger på kanal 1 normalt, tycker jag. Och Viktor Blå som är andra division ligger på kanal 2. Det är det enkla. Okej. Okay. Och sedan... Har vi någon bild där vi ser vem som är Viktor Röd och vem som är Viktor Blå? Vi har någon kanstrim med anmälningslistan så. Det är anmälningslistan då. Vi kan väl ta den när vi är klara med briefingen helt. Om det inte är några frågor på den så kan vi gå igenom formeringen sen. Ja, just det. Det kan vi göra. Jag vet inte om det inte är något mer. Jag streamar den så ni kan se den. Så här ska det se ut. Sen är det mission completed när man kommer över de där stackarna där. Eller stackarna, de står säkert med kameran och fotograferar om jag känner dem rätt. Jag flög lite innan här och fick ungefär samma grej som man står och ska slå in koden på sitt kreditkort. När man slår in, man stoppar in kassetten och så är det 9099 eller är det 9090 man slår in och sen 9099. 99 ja. Och det så blev sådär komplext i huvudet. Vad var det? Trycker på LS och sen rör ingenting förrän du får nollorna. Nej, du nog blippar inte du mobilen när du betalar den? Nej, jag är inte så avancerad. Okay. Jo, det gör jag. Men när det är stora summor som på systemet och sådär. Då kan man det är bra. Vet inte. Har alla sett grupperna här nu? Nej, men vi ska se. Där finns den ju. Då. Se skärm, se stream. Här. Jag släcker ner. Velvet och Spectre har bytt platser. Klick på F5 eller hämta om sidan. Vad bra. Just det. Victor, då ska vi se vad jag är. Jag är Victor 42. Och sen har vi Karin Falka. Och sen tycker jag rent allmänt att vi vi är alltså inte nummer utan vi är Viktor Röd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och Viktor Blå. Att vi kör de taktiska numren, det underlättar otroligt för gruppcheferna. För annars är det väldigt svårt om helt plötsligt Viktor 44 ropar. Och så, vad är det för nummer? Liksom? Men om Viktor Blå 3 ropar, då vet jag precis vem det är. Mm. Det är därför man har de där taktiska numren. Så vad säger du då? Att jag är Viktor Blå 5 eller? Du är Bonsan. Ja just det, du är Viktor Blå 5 ja. Okay. Det är alltid så en division där man går 1, 2, 3, 4 och så är andra gruppen är 5. Så du är egentligen... De här numren man ser här, är det flygplansnamnen eller vad kommer det? Ja, det är flygplannummer. Det kommer jag se när ni loggar in sen, att ni loggar in på rätt flygplan om ni vill. Så hamnar ni rätt. Så i verkligheten, då är det ett flyg som är motsvarande Viktor 11 här. Mm. En individ, ja.
Ja, just det. Fast du är ju... Det är Viktor Röd 1. Röd 2 är det. Ja, exakt. Röd 2. Viktor 2, ja. Men är det piloten då som är Viktor 14 eller är det själva flygplanet? Nej, det är flygplannumret. Viktor 14 är det som står på fenan. Mm. Men vi, när vi pratar då på SRS så ska vi kalla oss för röd 1 och röd 2 och så vidare. Ja, exakt. Okej. Okay. För då vet ju gruppchefer och divisionschefer precis vem det är som pratar. Ja. För det blir ohanterligt om man ska prata i form av flygplannummer. Mm. Alltså röd 1 anmälan, röd 2, röd 3, röd 4. Just det. Röd 5 anmälan, röd 6, röd 7, röd 8. Mm. Exakt. Mm. Hoppas. Spännande. Så det ska bli kul att se hur många det är som havererar i sättningarna då. Det finns bara det finns bara 4 reserver. Det kan bli en del att göra till nästa torsdag. Du, för... en sak där, Stellan. För nu såg du det här med vägbaserna där. Jag fattar som att jag då som är blå 5, vi ska gå mot B8, den vägbasen. Ja, ni får ett meddelande vilken, alltså... Aha, vi... Ja, femman kommer, det kommer ett meddelande. Ni kommer att få 8 och 9 som vägbaser, ja, eftersom du är i andra gruppen, ja. Ja. Och sen får gruppchefen bestämma då. Men det är väl logiskt att ettan, eller femman och sexan tar B8 då. Och... Mm. Men det är gruppchefen som bestämmer. Men det kommer som sagt på ett meddelande i och med att ni kommer i den här triggerzonen där allting startar. Så kommer det ett meddelande, textmeddelande helt enkelt. Jag orkar inte hålla på. Och i verkligheten så hade det varit då spanings- och attackövervakan så att säga. Basen är anfallen. Gå till Hagshult, bana det och det. Ja. Jag orkade inte göra så många ljudfiler. Så det, Nej, det får komma nästa gång. Men det är väl det är ju perfekt gjort. Men om man spelade i verkligt så hade det gått till så att säga. Jajamensan. Ställa en fråga. Har varje rot en egen vägbas? Varje rota har en egen bas, ja, okay, i utgångsläget. Okay. Så ända till dess... Nej. Nej, ni behöver inte ligga och vänta. Ända till dess att någon havererar och basen blir stängd tack vare det. Då får ni hjälpas åt. Och... Ja. Det ligger säkert någon trigger och gömd någonstans. Skulle det vara så att det är 4 flygplan, alltså 2 rotar mot en bas, då får gruppchefen bara bestämma liksom att okej, 3 och 4, ni ligger och väntar och så går den första roten ner och laddar och tankar och när de sticker så går nästa roten ner. För det blir lite ohanterligt att ha 4 flygplan på marken samtidigt eftersom det inte finns några fickor att parkera dem i. Och vi har inga boxerbilar och ingenting. Och lägga oss en holding. Ja, just det. En rote ligger i ett väntläge, bara holding någonstans. 600 meter över basen eller vad som helst till dess att... Det blir bra det. Kan någon lägga upp anmälningslistan än? Jag tyckte jag såg att jag var flyttad. Välvet. Ja, just det. Du är röd. Viktor 18 då. Röd 4. Jag vill inte vara röd. Jag vill vara blå. Mm-hmm. Alltså, röd 18 eller vad sa du? Viktor 18. Okay. Viktor 18, röd 4. Är det Anapa då? Det är Anapa då. Okej. Okay. Så det är demokratur, va? Det är så att du får tycka men vi bestämmer. Att ja, det... ja. Det är väl det som är rött. Ja, precis. Kan vi gå in eller? Ska jag ladda missionet nu istället, eller? Ja, det kan du göra. Är det på Victor nu eller? Ja. Bam. Det är på Victor. Yes. Fan, men jag ska se, det funkar inte här till en. Det kanske blir klassik ändå, jag ska se. Mm, vi får se. Vi ser. Det är inget som svarar på Victor i alla fall. Nej, Victor har ett annat sen så länge ser jag. Vad ska vi heta då? Victor 15? Eller ska vi döpa oss i...
Ja, döpte till röd 3 nu. Ja. Och fel nu. Då ser man ju det på SRS sen. Jaha, och är och grejer. Rod blir det ju. Ja, rod eller red. Eller bla. Ja, jag menar. Men vad söker vi sökaren? Vänta lite, ska se. Just det. Sätter vi tidhållning där på målet där mellan, eller vad? Ja, 18:25, 18:27. Mm. Och 18:27 på andra gruppen, ja. Och sen får ni byta lösenord, sen... vet ni va? Ja, det är en ny månad, ja, lösenord. Ja, vi skiftade lösenordet på den här servern, Patrik. Nej. Okej. Okay. Så. Nu funkar det tydligen. Nu ska jag se, nu tar den en stund. Så går vi. Då ska det... 06 är det som gäller. Ja, det är väl den 30 idag va? Nej, det är den 1 juli. Är det? Tyvärr är det. Har du semester? Stick. Ja, väldigt... Jag känner mig väldigt flummig när det gäller tidsuppfattning. Ja, vänta att du blir pensionär. Nu är det roadbase, yes. Nu är den här. Vänta tills du blir pensionär. Ja. Det blir bara bättre och bättre. Mm. Det är bra. Det finns ju ingen Victor där när man söker ju. Vi är... vad var? Så. Är du på stable? Multiplayer, stable, search, Victor. Victor nu. Inte ett skit. 42, det är jag. 42, det är jag. Kommer ni andra in allihopa? Ja. Ja. Det är detta. Är du på stable? Du är inte på beta. Nej, jag är på stable. Har du uppdaterat till 272? Ja, alltså när jag gick in där så skulle den väl protestera om inte jag hade uppdaterat tidigare. Eller var på om du kört Steam eller standalone? Standalone. Ja, då, ja. Den är alla lite speciell. Ja, jag går ur den här då totalt, så ska jag gå in en gång till då, får vi se. Nu tar det tid det här. Det går inte bra. Hallå. Hallå, jag är semester. Ja, jag är pensionär. Ska vi se, det är SRS. Ja, just det. SRS laddar inte automatiskt, eller? Gör den det? Ja. Oj. Ja, jag ser det. Perfekt. Röd 1, ready check. Röd 3, läser det sen. I want to update to, yes. Jag är märkligt när jag gick via den här konstiga apparaten som heter... Vad helvete var det 3, eller? Launcher by Skate Godzilla, va? Så var det ingen update. Men nu var det update när jag gick på en annan. Men alltså... Röd 1 från röd 3, som minns i kontroll. Utan DCS. Läser det femman på den också. Jag gick in med den där Skatzilla och den sa ingenting om någon update. Och plötsligt nu så är det en massa update i den här. Det är typ så här 8 timmars update. Nej, jag tror inte det. Men det är nog faktiskt mer än... det ser ut som det är 10% nu. Ni får nog flyga. Senaste uppdateringen var väl 18 gigabyte eller något sånt. Jag tror det. Ja, det var ganska rejäl. Ja, det är ju att det inte uppdaterar när man går via den där Skatzilla då. Ja, jag bedömer... Men uppdatera så kommer det via kärrorna som stod... Det stod ju extra kärror någonstans. Ja. Crash norra står det extra kärr. Ja, men jag kan väl ta min kärra på...
Viktor Röd sen i alla fall, va? Ja, om du gör det innan anfallet börjar, så får det inte. Okej. Okay. Men då kör ni för annars så får ni vänta. Det var väl helt också ett system alltså. Då ska vi se. Då är det Pakistan som leder, va? Ja, du kan ta leden. Men du, ja. Jag ska lyssna. Ja, men i och för sig. Nej. Du är rote 2, det är du som leder. SRS:en är den igen. Visst är det så, Stellan? Nej, det är trean leder. Trean tar. Ja, ja, men trean tar då. Ja. Går det ettan ur så är det trean som tar över. Jeffs, ska vi hoppa ner i grupp 5 eller? Vi kan göra det. Då är vi nere i grupp 2 då. Kan vi göra. Och. Nu ska vi se vad vi har för anfallstid då. Viktor Röd. 18:25. Var det 25? Var det inte 27? 18:27, ja. Röd 2 från Röd 1. Röd 25 och blå 27. Nej. Viktor Röd 1 och Viktor Blå 1. 18:25 står det, va? Ja. Eller? Röd, ja. Och vi är Viktor Röd 2. Grupp 2, va? Så vi måste ha 18:27 då, eller? Nej, men ska inte blå. Vad sa du? Vi är väl Viktor Röd 5, alltså på anmälnings, eller som det är på Stellans PDF. Har för mig. Mm. Ah, ja, då missförstod jag bara. Då är det 18:27 då vi ska ha, va? Om jag fattar det ena rätt. Jag tror det i alla fall. Men jag kan ha fel. Då laddar vi staden först då. Marka Strand här kanske. Och B3 till... Och vi var laddade vid staden. Då får du en egen... Rad 1 från rad 3. Oh jävlar, ja. Du är gruppchef för första gruppen, bekräfta. Ja, det stämmer, men jag har inte kontakt med varken 2:an eller 4:an. Ja, det är uppfattat. Är grupp är blå 4 med? Vi är röda. Ja, röd 4. Kan du höra det meddelandet? Det är röd 4 här, ja. Det är bra. Det är förbindelsekontroll. Jag läser i 5. Då tar vi, har ni laddat staden och gjort en M-punkt? Och röd 2 från röd 1 med. Då tar vi röd tid 2. In då. Ja, då kör vi gruppen röd 1. Det är lite 5 och slutsatsen. 2. Och 3:an var... 3:an var 1. Ja. 2. Så om jag förstår det rätt så stick ska landa på brytpunkt 8 och jag på var igen på gruppen röd 1 anmäla. 2. 3. Ja, det kan bli så. Du, jag tror inte det. Jag tror att röd 4 var du med här också. Brytpunkt 6. Ja, röd 4 här. Jag första roten ska nog landa på brytpunkt 6. Och den andra på brytpunkt 7 och sen är det eller också så tiden då på målet. Så vi var grupp 2 så på brytpunkt 8 och 9 då som det måste vara någon sticka. Rotevis som det ska vara ju. Mm. Ja, precis. Har ni, ska vi slå hur långt har ni kommit? Ska vi slå tiden på målet då? Vad var tiden på? 18:27. Start snart. Det är 2 minuter kvar eller. 18 27 00 på B3. Var det 18:25? 08 på B3. Ja. Ut. Varför 08 på B2? Vad sa du? Vad är 08 på B2? Det är farten. 080. Nuvarande tid. Ja. 08 0 B2. Då vi ser här då så på min kanal så går vi och tittar. Då har jag 6 minuter till start. Tills vi ska vara lufta. Ja, precis.
Och då ställer vi oss på attack. Och grupp. Ja, jag fick styra. Sånt fucked up. Grupp på serie. Ja. Ja, om du trycker, om du vrider vrid till tid och sen trycker du LS, då får jag du trycker LS och så ut. Aha, jag trodde så det var för 540 så då har jag ställt stämmer. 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 Fel här. Ja, då är jag med. Och röd 1, jag läser det, en klock 30 sekunder. Där. Uno, är du bara med som åhörare nu eller vad leder du? Jag sitter och har laddat 50% av det här nya skiten de har hittat på. Ja, okej. Okay. Jag gick in i er grupp eftersom jag var med där. Så jag tänkte så jag skulle höra hur ni klarar er utan chefen, vet du. Ja, så leder jag gruppen nu då? Och den som var trea är chef. Ja. Japp. Mm. Vilket nummer har alla i gruppen nu? Två. Vi har... Stick sex har 6 och jag har 7 och du har 8. Ja, är ni redo? Tack så. Viktor 7 anmälan. Har du nejda? Ja, jag sitter bara och tänker. 3 är redo. Jo, det är rätt eftersom det är den andra redo. Gruppen i det här. Vi heter ju 5, 6, 7, 8. Röd 7 skulle han ha sagt då. Ja, det kan man väl säga. Ja. Röd 7 anmälan. Vad är det där? Röd 6 anmälan. Jag bara chansade att jag skulle säga det. Var det min tur? Ja, och sen är det Gallo då. Röd 8. 8. Röd 8. Ja, har vi 4 minuter ska vi se. Det är nog dags att vi... Ja, nu är vi klara. Klar i cockpit i alla fall. Mm. Vi ser vart alla står någonstans. Röd 1 heter 11 på fenan. Springfield 1. Ja, stämmer. Då startar vi motorerna då. Så. Ja, ja. Klart. Ska vi ropa upp det eller ska vi? Vad sa vi, 04 eller 22? Förresten, vi ska ju stänga ner. Ja. Vi stänger efter vi har startat motorerna. Vi möter oss menar du, eller? Ja, var inte ordet på det. Ja. Okej. Okay. Nej, inte mig vetligen. Går du två in framför mig här då? Ja. Vart är de nu då? Och bekräftar att du heter 18. Ja, då står du... Ja, jag vet inte. Jag kunde inte ta rätt, kära. Nej, men då går du framför mig och heter 18. Där. På 4, är du med? Då ska vi se. Vilken bana var aktiv? Var det... 04. Ja, vi kör den som är närmast nu för... Oj, han har ju rullat redan. Nej, det är de andra som har rullat. Ja, skrämde vettet ur mig. Då börjar vi taxa då, så jag rullar ut så ni kan se. Hey, what are you doing? Jaha, du står där borta, då fattar jag. Ja, vi står bakom dig där så. Gruppen röd 1 och vi är avsikt på starta banan 04. Starta banan 04. 2. 3. 4. Är du sista nu stick då? Då får du hålla där då. Jag kommer att rulla. Rullar du förbi oss nu? Nej, jag är inte med i det tåget. Jag kommer rulla ut nu. Aha. Ser du mig? Japp. Hur fan blir det då? Då lägger jag mig som trea i gruppen va? Ja. Säg till när vi ska muta oss. Ja, vi mutar nu då. Okay. Om det känns bra för alla. Ja, vi måste ju försöka någon. Det är bara jag som inte känns bra för. Ja, det skulle väl vara en anledning att inte muta. Nej men kör ni, det här är ju mitt fel att det inte är uppdaterat, eller det här systemet.
gruppen röd 1 ställer upp våran ansida. Gruppen röd 7 kör rullande start direkt efter att gruppen röd 1 tar start. Fyra meddelar plats. Anmäl redo med det. Redo. Gruppen röd 1, start. Och drag, släpper bromsarna 3, 2, 1, där. Röd 7 startar direkt. Gruppen röd 7 anmäla. Röd 6. Grupp 7. Röd 7 anmäla. Gruppen röd 1 anmäla. Jag har tappat sjuan, är du med? Sjuan. Sjuan är bakom mig. Råttan.
röd 4 från röd 3. Vi byter till höger flank istället på grupp ett och, röd 1 och 2. Okej, okay. Jag följer efter dig. Från 2an, ge mig lite utrymme då. Jag är inte helt hundra på formationsflyg. Nej, det är lugnt. Det kan se bra ut. Fyra, är du med? Det är jag med. Klockan 5. Går du vänster, mera 2? Mer vänster, uppfattat 2. Och gruppen röd 1 förbereder attack, eller attack. 2. 3. 4. Röd 1 från röd 3, är det båda uppåt eller ska vi göra någon ändring där tycker du? Nej, båda uppåt, det stämmer. Ja, tack. Röd gruppen, röd 7, vi bromsar lite. Röd 3. Det är uppfattat, båda uppåt. Och 4 har du det också? Jajamän. 2 också. Röd 7 går ner på 600. Fart 600. Som jag förstår rätt ska jag nu då som tvåa aldrig tända radarn, frågas. Du ska inte använda radarn, nej. Förbereder vi för maktan och bra. Röd 7. Röd att jag gjort fix och vi sjunker lite. Gruppen röd 7. Gruppen röd 1, 08. 2. 3. 4. Gruppen röd 3 har också tagit vis. Gruppen röd 7 tar jag fix. Och får den bakom 08.
och röd 2 välja anfall. 2. Röd 4 välj anfall. Sköt 4. Hastighetsfrågas nummer 8. Fart 08. Röd 7, fart 08. Vi förbereder dem. Röd 4, osäkra. Röd 1, osäkring. Förbered fällning. Eller 3, 2, 1, nu. Röd 7, förbered. Röd 4, fäll 3, 2, 1, nu. Gruppen röd 7, förbered. Fäll. Gruppen röd 7, fäll. Nu. Från ett, är du med? Två. Röd fyra, är du med? Jajamän. Gruppen röd sju, vi samlar vid B4. Röd 7 får 100 push om 2-0. Det här är röd 8, ja. Förlåt, röd 6. Jag kan inte få upp B4. Gå bort från tid. Har du slagit bort tiden? Det är upp till en puss. Kan vara det. Eller säkra på. Ja, det är löst. Gruppen röd 7 anmälan. Röd 7. Röd 6, 5000 meter till B4. Var det någon som fick träff?
27. Röd 2. Röd 8, hör du Victor 24? Röd 7 och Victor 24. Ja, då är det där jag sänder. Ja, röd 1 från röd 3, vilken, hur vill du dela upp, vill du dela upp oss? Röd 1, roten röd 1 och 2. Röd 1 tar bas 6 och ni tar B7. Säg en B6 eller B7 från 2. Roten röd 1, alltså röd 1 och röd 2 tar B6 och B3, eller röd 3 och 4 tar B7. Ja, röd 3 du uppfattar att vi går mot B7. Hör du det? Röd 4? Jajamän, inslaget. B6, röd 2. Ja. Och roten röd 1, vi skiftar kanal Adam, skifta. Och roten röd 3 skiftar kanal Adam. Röd 7. Röd 6 tar landar på vägbas 8. Och 7 och 8 landar på vägbas 9. Röd 6, ja, det är någon landningsriktning här, så är det klart. Ja, gör en överflyttning. Sju och åtta går mot B. Uppfattat.
Menar du röd 6? Röd 8. Får du kontakt med mig är röd 7. Läget. Jag går in och gör ett landningsvarv och landar från den riktning vi flög in på nu. Röd 8, röd 7. Ja, det har varit. Röd 1, final. Roten röd 7. Landar vi i riktning 300 grader. Röd 7, röd 8. 300 grader uppfattat. Röd 2, final. Ja, påminner dig att du ska passera bron väl. Väl sättpunkten lite efter bron där. Uppfattat, röd 2. Och röd 3 svänger final för RB. Röd 8 till röd 7. Vem landar först? Jag tar först då. Röd 7 landar först. Uppfattat. Röd 7 svänger på final. Det från röd 3 har landat vägbås. Ja, vi landar också. Ett från 2, ska jag ställa mig bredvid dig här? Alltså motsatt sida höger. Nej, du taxar förbi mig. Eller vänta nu, vänta. Du parkerar där. Innan du packs. Så kan jag backa ut. Och sen får du parkera där jag står. Jag backar lite här så.
är röd 7 nere. Ska taxa till väntplats. Skulle röd 6 anfall skilt eller? Jag tror det är enskilt anfall rotevis där, så att du kan gå om du vill. Röd 4, får du bränsle och ammunition där? Ja, jag ska kolla. Röd 8 går in på final. Ja, röd 2 från 1 då. 80% bränsle, 4 kapslar ARAC. 80% ARAC, ska man stänga av motorn här eller behövs det? Nej, det ska man då. Jag får ingen bränsle och ammunition här. Ska jag köra bort till dig eller får du bränsle och ammunition? Att det verkar så. Röd 4, jag tror du ska köra fram en bil. De håller på att tanka nu. Om jag flyttar mig, slutar de då eller? Ja, det gör han. Så väntar du tills du är klar så tar jag din position, sen när du är färdig så tar jag den. Ja, precis. 3, du måste fram där, ja. Du kommer i position utanför bilarna där. Ja. Men ska jag backa in igen då så du kommer först eller spelar det någon roll? Nej, det spelar ingen roll. Jag kan ta position sen i luften. Röd 4, det är 80% bränsle och full load ARAC som gäller. Ja, okej. Okay. Jag tror jag kan kasta bort bränsle. Röd 4, glöm inte att trycka LS. Röd 6 från röd 1. Sen. Vilken tog du? Vad menar du? Vilken? Röd 8, taxa förbi röd 7 så att jag kommer ut igen. Vilket mål menar jag? Sydvästra. Ja. Återvänder till vägbasen. Röd 2 från 1, då tar vi den nordliga punkten. Nordliga. Alltså ovanför Krasny, Kurgan, Vinne. Ska jag kolla på kartan då? Ja. Anapa norr om alltså. Ja. Röd 1, vilken bil att vi tar? Ja, det får du välja själv. Vi kan ju ta den nordliga, fast den som ligger söder om vår punkt då. Ett från två, lägger du in någon brytpunkt då? Reflola eller något annat? Ja, och det är väl två PFM där va? 90-01 var det. Röd 3, du kan köra fram. Ja, röd 3 kör fram. Fråga från röd 6. Ska vi ligga kvar i Adamkanalen eller ska vi switcha till... Vi går väl över på kanal 1 under anfallet va? Så vi kan... Ja, det är så nära bara. Ja, okej. Okay. Det kanske vi kan ligga kvar. Då är B4 och B5 våra målpunkter då. B6 är målpunkter. 1901. Röd 2 klar med bränsle och laddning. Ja, strax start.
gällande Arak, brukar ni avaktivera den här rörelsemätningen med 221? Vad menar du? Man kan takt in 221, så stänger man av någon slags mätning för raketen. Jaha, nej, jag brukar inte göra det. Röd 8 anmälan. Röd 8. Har du fått vapen och... Refueling complete. Inte riktigt än. Fråga mål. Jag la in kanalet på B3 bara. Det är också att vi kanske behöver uppdatera det. 2-1 och då står jag i start. Så gör jag en vänstersväng så samlar vi. Start vänstersväng därefter samling. Ja. Gruppen rödet, vilka mål tar ni? Den nordliga. Har du uppfattat så tar grupp 2 en sydliga. Ja, det stämmer. Röd 1 från röd 3. Vi tar de nordliga målen. Jag har lagt in en målpunkt på den, så att vi går på den. Och röd 4 från röd 3, redo. Okej, då kör jag upp. Så vilket målpunkt är våran? B5 eller B6? Jag la in på ref låla en målpunkt, så att efter start så svänger vi höger, så går du på mig och sen så går vi in på målet som jag har lagt in. Okej, jag varvar upp. Hör upp, redo. Ja, då tar vi LS och sen så startar. Roten röd 1, skifta kanal 1, skifta. Jag måste ha något fel. Jag återkommer. Victor 24 har 6 meter till anfall sydväst. Jag är med, jag gasar. Ja, sväng höger efter start. Då tar jag bort södra då, röd 7. Uppfattat. Vi skiftar till kanal 1 också, gruppen röd 7. Är du på min höger eller vänster? Grupp 7, anmäla. Hör åt då. Från 2 vänster. Ja, ah, sorry, jag gjorde vänstersvängen. Det är ingen fara. Röd 4. Roten röd 3 anmälan. 4 här. Röd 4. Ja, det är uppfattat. Jag läser det 5. Jag kommer in på din vänstersida. Då skiftar du till attack och anfall. Repeterar attack, anfall. Jajamän, attack, anfall. Och båda neråt eller? Båda uppåt. Röd 1 bekräftar båda röd uppåt. Jag har faktiskt ingen aning, men det kan jag. Ja, det grejen är att om vi ställer oss ner, då skjuter vi enkelt skott som vi gör när vi övar. Så vi kanske ska ha allting uppåt nu då.
7 så att det är bra. Och röd 4, du med röd 3. Röd 4, är du med? Röd 4, med din höga sida. Röd, roten röd 7, stickskap. Sköt redan så. Två från 1, är du med också? Två. Röd 4, vi har 30 km kvar. Röd 4, förberedd anfall. Rutan är röd 7, igen i det från då. Och röd 4 från röd 3, efter anfall svänger vi vänster. Förberedd anfall, osäkra. Fight, inga mål där, 2. Har du kontakt med mål? Det är 2:an bekämpade mål. Okay. Vi har många flyg nu på området, var försiktig med kroppen. Röd 7, ofta tittar alla dem. Röd 8, armen. Röd 7 på svängfinal på Rombergs. Röd 6 startar Rundis. Röd 7 final där på spelningen.
röd 8 på långfinal. Röd 7 nere för driven. Roten röd, ett anmälan. Röd 4. Roten röd 3 anmälan. Röd 4. Röd 4, röd 3 passerar plats. Han gör ett vänstervärn för landning samma riktning som tidigare. Röd 8 går in på landning. Viktor 24 landar vägbas 8. Roten röd 1 anmälan. Och röd 3 final RB för landning. Röd 2 är med. Roten röd 1 anmälan. 2. Perfekt, jag har landat och taxar av. Request refueling. Request rearming. Och röd 3 har landat RB 06. Röd 8 till röd 7. Återigen fråga kring målen. Har du kollat hur det ser ut på F10? Ja, det uppfattas som att det skulle ta de södra målen. Ja, det är riktigt. Vi får ju gå några vänder till samma rutt där det verkar som. Vi har inte bekämpat så mycket. Eller tills det är dags för briefing så. Gick du på den första södra, eller den andra södra? Den östra södra. Den ut mot havet, den södra. Uppfattat. Då blir den bort härifrån. Ja. Röd 4, då är banan fri. Gruppen röd 7 och anmälan. Röd 8, redo. Rota röd 7. Röd 3 från röd 4. Kom igen. Ja, jag havererade, det såg du va? Nej, jag missade det. Jo, jag tyckte jag hade punkt när jag startade, men...
jag skyller på det. Ja, du uppfattat. Men du överlevde, låter det som. Jag hittar ett flygplan någonstans. Jag får se om jag kommer upp igen. Ja, du är välkommen. Ett har du väntar. Ja. Ja, jag har vänt. Så du kan taxa in där. Vänster. Victor 24 startar RB8 på. Från 1 och vi laddar samma. 2. Ja, 1 från 3, du hörde att då är jag själv. Ja men, vi kan ladda om här så kan vi samla om vi vill. Ja, jag tankar och laddar så att meddelen är i luften så ansluter jag på er så kan jag gå tillbaka hit sen. Men vi gör ett anfall tillsammans. Från 3, då är jag redo. Ja, vi håller på att tanka och babbar. Meddelar den i lyften. Röd 7 föder i drafall. Röd 7 från röd 1, vad tar ni för mål? Det är oss. Södra, östra och södra. De två södra. Ja, då tar vi de norra igen. Och 2 från 1, vi tar samma som förut. 2 uppfattat. De ligger lite norr om själva nedslagsplatsen där, så att det finns några stycken till ändå. Jag är redo. Två klar. Tre klar. Roten röd 1 start. Röd 7 återvänder till runda i spel. Och vi svängde vänster efter start över den staden. Röd 8 fick inte med sig last. Gå hem.
Jag är visuell med dig, med röd 1. Nej, du kan stanna. Gruppen röd 1, vi skiftar, kanal 1 skiftar. Röd 7 svänger final vägvarsledning. Röd 7 final vägvarsspelning. Röd 8 på lång final. Röd 7 förbereder bränning. Röd 8 från röd 7. Röd 8. Fick inte du med vapen? Nej, jag uppfattade det som att jag fick, men det gör jag inte. Kör fram ända till den här vita sen, mellan tölterna där sen. Ja. Röd 8 på final. Roten röd 1 anmälan. Så.
gott, jag passerar platt då så landar jag som förut. Det är den här bron du hälsade på förut va? Ja, den missar jag nu båda gångerna så jag ska lyckas den här gången med. Ett i final. Request refueling. Request rearming. Ett röd 8 från röd 7. Röd 8. Kan du ta det södra östra målet nästa resa? Svårt att få verka med målen tycker jag med raketerna. Ja, verkligen. Bara tre final RB06. RB07 ska det vara, givetvis. Får du vapen med röd 8? Ja. Snart. Och röd 3 har landat. Jag har ettan, tvåan också. Från tvåan, mitt ena ställ tror jag är lite snett. Vi får se hur det går när vi lyfter. Ja, jag ser det. Kör väl ett anfall till va, sen så vi ska samlas. Röd 8 är klar. Ja, röd 7 tullgas.
slag 7 slag utan. Och röd 1 är redo. Två behöver knappt en minut. Och röd 3 är redo. Två klar och om jag försvinner när vi lyfter så vet du varför du är med i hjulet. Ja, visst. Kolla målen bara. Röd 7 återgår till vägbas 9. Ja, två är klar. Så där, åtta går till bas. Ja, vad säger ni? Ska vi ta samma mål eller ska vi ta det som... Hur ser det ut på dina nu? Ja, jag har inte kollat faktiskt, utan jag är strax över er igen, så att om ni är i luften så kan vi gå tillsammans tillbaka igen. Ja, jag har inte startat den. Vi kan ta den som ligger förlängningen av vårat då, två. Alltså den som ligger i norr, fast nästkommande mål så att säga. Uppfattat, två. Roten röd 1 start. Röd 7 svänger final vägbas 9. Och röd 1 du har med rakt framför dig svänger vänster. Ett i luften. Då har vi klockan 10. Ingen kontakt. Nej, jag svänger runt och går på tvåan istället. Tvåa, jag klarade mig. Du kan ju dubbelkolla mitt ställ kanske. Ja, jag vill skälla på dig två. När du, om du svänger vänster där så går jag in på dig då. Ditt högerställ ute, två. Jag testar att göra en cykel.
gruppen röd 1, skifta kanal 1, skifta. Hallå, du får nog gå till B8. Ja. Ska jag gå till B8? Rödrötta. Ursäkta, fel kanal. Tjena Gallo, hör du mig nu? Ja, du kanske inte hörde att jag sa att du skulle gå till den andra basen. Nej, jag var mitt uppe. Jag vet inte hur länge jag tänkte vad jag skulle köra. Ja, det gick ju rätt många landningar ändå. Så. Ja. Mm. De två sista tyckte jag var lite vingliga. Det var en, men de lyckades jag häva på banan sen. Ja, var det där som hände? Ja, för jag såg att det var rört pelare när vi startade sen. Så kan det gå. Ja. Det är inte hur länge han har tänkt sig, Stellan. Nu går det inte att spåna om, för då... Ja, det går det kanske. Kolla. Det kanske funkar att reparera. Vad sa du? Det kanske funkar att reparera. Det kanske är ett, nära nog. Går det nu när han ligger så där? Ingen aning. Men kan testa ju. Ja, kanske jag... Restaurant. Ta och backa lite i alla fall. Request. Det kan väl inte gå när han ligger upp och ner. Tror jag. Gruppen röd 1 anmälan. 2. 3. Nu är jag i alla fall på basen. Oj, vad händer?
ligga kvar där borta eller? Nej. Ja, mm. Där är, det brinner och massa bråt. Mm. Ja, jag står på en app igen. Jag ska testa att köra igenom. Mm. Och ett från tre, du landar från det här hållet in. Så du gör ett plats vänstersväng och sen landar du. Ja, men. Passera plats nu. Från tre, du har mig klockan två. Jag passerar in på en höger sida nu. Och jag passerar plats och kan ge ett vänstervarv och landar efter detta. Uppfattat. Förresten, det var ju backup-plan på Galen. Mm, men de var fullt tagna. Aj. Det var fler som har behövt dem. Aha, okej. Okay. Kom du förbi? Ja, jag rullade förbi, men jag vet inte om jag kan starta. Mm. Jag tror det tar emot för mycket, men jag ska testa i alla fall. Mm. Har du landat? Ja, jag har landat. Och då är det tre, ligger final för land. Refueling complete. Okej, okay, då tar jag sista här runda. Mm. Två på finaler, kan jag fortsätta? Ja, två, du kan fortsätta. Ett, tre landa. Ett eller ska jag köra ner för backen? Ja, jag kan backa.
har mig framför er. Nej, kör ner du så kan vi köra fram för dig. Jag har lite svårt att se er. Anmäl gärna klar. Ja, vi är klara, men vi ska nog an upp i order shot, är uppe. Det gick inte. Hur går det för dig då? Fastnar du eller? Nej, där kom du loss. Ja, men jag tog mig loss. Jo, jag kommer upp i alla fall. Men jag skadade det ena hjulet. Trean, är det tvåan? Smyg upp bakom ettan och se om du kan få bränsle och så du är du också. Jajamän, det funkar för tvåan, men ska vi köra en till eller är det ordersalen? Ja, jag kollar i ordersalen, det är ingen där, det är bara jag och Ola som är kvar där. Ja, precis. Ska vi köra till? Ja. Kan du förtydliga lite vad du menar där med för stora spakutslag för du såg det? Jo, jag låg och försökte ligga på dig, men korrigeringar som du gör är väldigt, du gör väldigt stora spakutslag. Då är det väldigt svårt att ligga roten med dig. Och jag tror det är därför det är du upplever själv att det är svårt att flyga formationsflygningen. Du ska bara tänka rörelsen. Du ska tänka justeringen, inte göra några stora spakrörelser. När jag låg på din vinge så hade jag jättesvårt att hänga med. Ja, tack. Fan, du lever upp till namnet ju. Ja, försöker. Röd 8 grej 4 alfa. Jag träffar någonting, tror jag. Mm, vad skönt. Jag är på väg upp igen, får vi se. Med ja. SB du och mina ställ är helt galna här. Brott om man ska hinna.
det börjar väl bli det. Han svängde vänster där. Jävlar, är det som en trea? Oh, bara. Nu laggar det ur här för mig. Vi får se om jag klarar mig. Tyckte han var rätt så tung att få upp från lagbasen faktiskt. Jag vet inte vad du tyckte. Ja, både ja och nej. Alltså, det är väl nästan precis. Den är väl 900 meter i alla fall. Mm. Och det är ganska väl, mycket. Ja. Ja, det är väl när man landar är det ungefär 600 meter har jag för mig. Mm. Så bäst. Så det är väl ungefär samma dag. Ganska snart, tror jag. Ett, är du okej? Ja, han ligger på din höger. Ser ut som ditt landställe inte har gått in. Ja, det har varit så flera av starterna här nu. Två, är du med? Ja, mitt VR-headset verkar vakna till liv nu igen, så det verkar funka till tidigare. Det blir så när den får lågt batteri. Har du 305 på kanal 1, eller? Vad sa du? Har du 305 på kanal 1, eller? Adrian. 305? Ja, 3,7. Då det till klockan 10 ungefär har du oss. Ja, men det är på Adam, va? Ja, vi ser. Men på kanal 1. Och två, ska kanal. Jag gå in först nu? 305, ja, det stämmer. Mm. Se om jag hinner den till övrigt innan. Eller har vi bekämpat något där, eller? Hur ser det? Det tror jag inte. Nu börjar det fart. Massan flyger i luften. Och ett från tre ser du. Du är ganska mycket mål kvar i den södra, sydöstra målpunkten. Ser du det? De här ligger benen i den här. Ja, ta den då. Mm. Ja, jag går på den sydöstra. Den som ligger till höger om fältet. På väg ner den igen. Den går att använda fortfarande. Vad sa du? Den går att använda fortfarande då. Ja, det är ditt vrak till spanare. Åh, nu kommer jag helt fel på det här. Mm. Står du vänster eller höger? Vänster. Ja. Är du med mig? Nej. Är du låg eller? 500 mot B7. Två jag är mellan er. Jag blåser så mycket det går när jag. Jag går upp i vård och kör. Jag har kontakt med tvåan. Okej. Tvåan tror jag. Du som stiger nu, va? Ja, jag är strax vet. Jag har kontakt med tre också. Ja, jag menar tre. Tre är
till enkelt lite. Jag ligger lite högre, ligger på 400 meter mot B7. Så jag förstår inte riktigt här. På vilket avstånd ska jag ligga nu? I sidled och... alltså XYZ liksom. I roteposition menar du? Ja, men nu när vi flyger direkt från ett anfall. På din rotekompis eller vad menar du? Ja, men om du är min rotechef nu, säger du. Ja, jag ligger ju före er här nu, men... det är om det är så utdragen rote eller en tät formering. Men man ska nog dra isär roten i stridsområdet som vi är just nu. Och det är som Stellan sa, om en blir nedskjuten så ska ju inte... Man ska dra med de andra som ligger för tätt då, utan i stridsområdet så ska man ha en utdragen rote. Och sen när vi är i egen område, då, i fredligt område, då ska vi nog gå tajtare. Och då är det alltså i sidled bara 100 meter, eller har man avstånd i... Alltså... framåt avstånd också. Ja, Ola, alltså det är ju sidled, du kanske ligger 50 meter bakom, men utdraget 200 meter i sidan om vi säger så då. Mm. Och tre, då är jag... Soppade, så jag bara lyfte. Jag hade 220 ungefär och tänkte, ja, jag lyfter nosen, får vi se vad som händer. Det var 50 meter kvar till mig. Ja, jag var helt säker på att det skulle skriva. Jag trodde det var mitt fel första gången jag landade, att jag kanske inte tryckte ner noshjulet då. Men det var det inte, för att det var någon form av skala. Tredje gången jag landade så laggade jag till och åkte upp i luften igen. Ja, ja. Stängde reverseringen av sig, så jag fick full gas på motorn och bara körde rätt ut i terrängen och snurrade runt. Just det. Ja, det är det som händer, att om man tappar noshjulet där så slutar den ju reversera. Mm. Exakt. Jag hade lite udda lagg några gånger. Jag hoppade till. Ja. Det är Pontus och Magnus kvar. Jag ser dem med under landning där borta. Det är Jeffsy som är där. Och jag har inte rätt uppdatering. Här fick du, du fick aldrig igång. Alltså, var det du som låg i roten med mig där? Nej, just det. Nej, för jag landade på den ena basen var utslagen för att man kraschade flygplan där, så jag tog en bas som ligger i skogen lite, som inte har varit under användning så att säga. Jag landade på taxon. Ja, men nej, det var konstigt, för den ställde sig och tuggade att den skulle leta också. Ja. På en annan E då, va? Eller det. Ja. Stället. Den skulle mata över på. Ja. Men det bara stod alldeles stort. Det gick inte. Ja. Så det slängde jag ut. Vet du. Ja, just det. Har man betan uppdaterad, då laddar han ju ifrån den. Mm. Men jag kan uppdatera betan också. Men det kom att den flög ju för fan en och en halv timme i eftermiddag, så utan några som helst problem på stable så att säga. Ja, det var ju festigt. Eller ja, det var mindre... Jag har kastat bort... mindre fest. Hur många gigabyte av betan, och så har jag kvar en uppdaterad stegen. Då har jag lämnat den här så. Men ni
sänkte lite båtar och sånt där. Ja, det gjorde fast han, jag måste säga att de, speciellt från Viktor Röd, många robotar gick rätt igenom. Jag tror att det är det här att de blåser på ett mål och sen försvinner det målet för att det är någon annan robot som spränger det och så går de bara rätt igenom. Men jag tror vi separerade, vi skulle dela på oss lite också, va? Ja, just det, men det blir, ja, just det. Det kan ju bli så ändå i och för sig, men... Inställningen är lite luddig ibland. Som är på något sätt. Liksom. Ja, man kan ställa lite grann en mission editor där också. Det har jag inte gjort det på dem. Den där hårdvaran som kompaniet gjorde ute på själva roboten. De kunde skruva. Så jag tog i vänstersvep och högersvep och liksom. Men jag såg att det var en hel del robot här som gick rätt igenom. Jag ser till så. Men det är ju... Vi är nog samlade allihopa. Ja, nu är vi med här också. Nu är vi med allihopa. Är det hur många har kraschat i landningen på vägbaserna då? Ja, jag har fått en. Ja, jag gled ut i spenaten sista gången. Ja, exakt. Jag hade ju en reversering som inte tog, men jag lyckades hiva mig i luften faktiskt innan jag landade i min tvåa. Det var skador tydligen i anfallet. Men hur tyckte ni annars att det funkar då? Vilket jättekul mission, Stellan. Det var riktigt, riktigt kul mission alltså. Ja. Jag håller med. Jag tycker att det är rätt roligt när det blir en mix av flygning och anfall. Så man inte bara infäller bomber tillbaka och landar. Utan men här flyger man en bit ut både till båtarna och till anfall. Det tycker jag är spännande. Det visar sig att jag ska jobba vidare på den där 90-nummer, för nu knackar jag in. Jag var och reparerade på kraschen och där, och sen knappar jag in någon 90-30, och det visar sig att då hittar jag den basen som ligger utanför. Så jag måste jobba vidare med det där alltså. Det kan ju vara för ett kommande uppdrag, så kan man lägga 90-nummer istället för B6, B7 och sådana här saker. Det vore vettigt. Men det fungerar. Men sen bara det var några som gick i vattnet i undanmanövern också, men det fanns ju fyra. Man kanske ska ha flera reservflygplan där uppe på kraschen och där. Vi fick några båtar eller? Ja. Vi slog ut ett, men inte så många som jag trodde, men ett antal. Är någon som kan visa någonting? För att kan kolla. Gärna upp tack vi också. Kolla. Är det någon som öppnar den? Ja, jag försöker. Stellan, det går att lägga en punkter i mission editor, men då måste man sätta en time on target. Då gör den automatiskt den punkten till en M-punkt. Jaha då. Okej. Ja, det hade ju funkat idag då, eftersom det var ju time on target så att säga på då. Ja, ja. Man kan ju även lägga en buff, kitta på time on target om man inte behöver det. Men... Ja, just det. Bara för att få den till att bli... Ja, ja. Ja, det är bra. Lär sig lite efter varje gång. Medan vi väntar kan jag passa på att fråga. Radan har ju ett land och ett sjöläge. Vad är de? Ja, det är för navsystemet egentligen, men det behöver du inte bry dig om. Det är att om man går långa tider över havet så skulle man kunna ställa den då i sjöläge så skulle den navigera lite bättre då på AI:n så att säga, men det där har ingen funktion i praktiken. Det var inget vi brydde oss om. Men det är tänkt så i alla fall. Du Stellan? Ja. I den här mission editorn så finns det något som heter
Initial Point Object. Aha. Där kan du sätta sådana här 90-nummer på baserna. Okej. Okay. Initial Point. Den är precis under Modify Static Object. Den pricken där. Initial Point Object. Det är borta. Det var intressant att han ger 90-nummer till honom. Ja. Bra. Ja, det blir ju, jag tycker det här var skitroligt också, för det ger en dimension till man ska hantera efter ett anfall, att vi, att den hemmabasen är utslagen när man kommer tillbaka. Ja, just det. Rejält utslag. Blir ni före eller efter där, Ola? När ni taxar ut? Ja, här är ju blå, men... För vi var, vi hann iväg precis bakom er. Men... Okej. Okay. Ja, just det. Kan väl dra fram lite kanske. Det ligger en massa reference points i Niblock. Jag hänvisar dem till möjliga vägbaser, eller vad är det för något? Ingen aning där. Hur följer jag liksom, om jag vill följa den första gruppen här, jag kan ju inte det här riktigt. Du bör klicka på något på planen där. Okej, okay. Med vänstermusknapp. Ja, ah, det är nog bara att du bör klicka på den. Och så kan du, så får du vrida det så att, eller så, men så kan man se. Jag lagar den ner i vattnet där. Mm. Jag kan se. Ja, just det var det. Var det någon som hamnade i vattnet? Ja, jag följde efter ställan och helt plötsligt var jag ner i vattnet. Jaha, var det så lågt ställan? Nej, inte speciellt. Nej. 70-80 meter. Min dator tyckte det. Ja. Jag tror en ny kär och åkte i kapp och sen när jag fällde vapnen så smällde jag igen. Jag vet inte vad som hände. Jag verkar ha lite lagg. Kör vi på lite till här då. Vilken grupp är eran grupp nu? Det här är blå ett, första blå. Det gick det för Uno sen då? Kom du upp? Jag gjorde ett raketanfall. Det var mycket bök. Den, ja, men då har det ju flygtid i alla fall. Ja, den skulle ta över ifrån open beta. Och sen skulle, och det lustiga var att jag flög ju en och en halv timme i eftermiddags i stable, va? Mm. I alla fall så slutade med att jag slängde ut open beta ur datorn, va? På 180 gigabyte eller så. Och fick uppdaterat efter lång tid stable. Och då gick jag efter ställan och sköt raketer också. Landade på taxibanan för jag visste inte var. Det var någon vägbas. En av mina robotar träffade där och den andra blev nog nedskjuten, tror jag, för den försvann där. Sen. Den försvann. Och det är väl rätt vassa saker där, Krivak, va? Ja, det är det. Men de gav ingen störning. Det funkar tydligen kanske inte. Kom det robotar emot våra robotar. Det träffar, de två träffar bra. Vilka var det då? Var det en röd grupp eller? Ja, det var blå. Blå andra roten. Mm-hmm. Blå. Okay. Så det där blir ju
Men sen är det robotsatsen som går rätt. Vilka är rätt då? Rätt in igenom. Oj. Nej. Vad lustigt. Alla robotar går förbi här. Ja, vi ser om vi kan ta följa. För de gick rätt igenom så är de där. Det är våran grupp, Ola. Inte det här. Lite fest. Jag tänkte på alla de missade. De gick rätt igenom där bara. Ja, vilka följde vi nu? Ja, man såg bara robotarna som kom igenom där. Ja, det var ju blå grupp. Det var ju... Se om vi har skjutit heller. Nej, för det är, vi, det är våran grupp. Vi är på väg tillbaka där. Mm. Det var ja, våra robotar som missade allihop. Nej, det var inte. Nej, det var inte. De röda gruppens robotar missade. Här är vi på väg. Ja, det var de blåa vi följde. För att jag satt och kikade på målet och det var massor med robotar som gick rätt igenom det. Jag vet inte varför. Aha, du menar så. Okej. Okay. Ja. Det är samma gruppering vi skjuter mot. Ja. Okej. Okay. Men om man skjuter... Här skjuter vi. Där skjuter jag. Och där går alla robotarna. Och vi ska se att det är inte många som träffar utav dem. Om ens någon. Varför inte? Nej, det kan man undra. Jag har ingen aning. Där börjar de styra. Det träffar igen i alla fall. Det träffar igen. Och tre. Ja. Ja då, de träffar. Men det var tre som gick. De andra gick rätt igenom här. Det tror jag var de sena. Jag tror att det är sådana robotar som har låst på något och så blir det målet utslaget och så låser de inte om. Nej, precis. Okay. Jag tror det är nästan alltid andra gruppens robotar. Man kanske ska lägga större avstånd, alltså tidsmässigt. Nu hade vi 2 minuter, man kanske ska lägga 4 minuter så att robotarna hinner göra sitt jobb. Ja. Det är ett sätt att lösa det på. Det är lite tråkigt att det är modellerat som så att båtarna bara försvinner för roboten. Ja. De gör ju inte det när man tittar på dem, för de ligger ju och brinner på ytan, men för roboten så försvinner de. Jaha, om man skjuter i serie då, ett flygplan skjuter i serie 2 robotar på en gång. Ja. Vad gör de då, robotarna? Jag flög ner i eftermiddag, så var en träffad och den andra bara försvann. Ja, om de ligger så att... Du har ungefär 2,5 kilometer mellan båtarna och ställer gruppval. Men då måste du ha 3 rader. För att den ena roboten kommer ofta hoppa över 1 eller 2 rader. Annars ställer du enkelmål så att säga. Inte grupp. Då träffar de samma mål. När du skjuter serie. Då går de på samma mål. Okej. Okay. Så tar man liksom 2 fartyg och så ställer grupp, då kan de ofta passera bägge utan att göra något. Då är det ingen som träffar. Därför att de räknar liksom med att det ska finnas mål bakom de här målen. Eftersom det är inställt i grupp då. Så måste man skjuta enkel. Man kan skjuta serie men måste enkel mål. Jaha, där landar vi, ja. Där landar ni där, ja. Ja, just det. Det var ganska kul att backa och hålla på. Ja, det var kul. Verkligen. Mm. Så vi kan dra fram lite. Hur vi träffar målen här. Är det på basen du menar? Ja. Mm. Ja, det är alltså klara rätt många landningar på vägbasen. Men till slut av med så försvann koncentrationen och sen låg man på rygg. Jag tyckte vår var lite läskig där med en bro precis innan. Ja. Ja, just det. Den missar jag nu, Stellan. Den träffade jag förra gången.
Ja just det, nu ligger hon där och skjuter. Har vi skjutit va? Här kommer det. Dadang. Träffar vi där eller? Bulletproof, ja. Ja, det är lite svårt att få verkan i målen vid basen där. Där sköter vi, ja. Först. Där sköter jag. Jag hittar inte målet först. Det var så på vänster håll, andra håll. Jag skjuter på ett annat mål där. Ja. Jag ska kolla det. Vad ser man träffar där? Gjorde jag nog. Ja, oh, ja. Stellan, avaktiverar du den här radarmätningen med 221? Nej, varför ska du avaktivera den? Nej, nej. 221 är ju rörelseinmätningen. 253 är radarmätningen. Ja, ja, men jag menar den rörelsen. Men 221, den är inte implementerad, står det i manualen. Så den... Den finns inte i DSS. Det är med 221. Okej, ja, nej, men för jag såg någon video där de sa att man skulle stänga av den. Och man vet. Ja, ja, just det. Men det finns mycket videor som snackar skit. Så att säga. Men det står i manualen att den är inte implementerad, den rörelseinmätningen i DSS-systemet. Överhuvudtaget. Så det, och jag vet inte riktigt varför man skulle stänga av den, och, även om den fanns. För den är ju till för att fånga ett mål som rör sig så. I tanke på att man osäkrar på målet och sen rör den sig och så följer man med det då. Ja, just det. Det var alltså, man ska ha pricken på målet när man är osäker, för annars så matar man ju in en rörelse i systemet egentligen. Men det gör du inte i DCS. Jag har också sett det med 221 och sånt där. Men då har man nog inte läst manualen fullt ut. Mm. Men det är det också 253 som stänger av radarlåsningen. Den finns och den funkar. Och den ska vi ta någon torsdag här när vi ska titta på det långa skjutavståndet på raketer. Man kan ju skjuta på 5 km skjutavstånd med dem. Och då ska man stänga av den där radarlåsningen. Stellan, jag tänkte, hur pass bra träffsäkerhet är med raketer egentligen? Jättebra. Men det här som vi har nu är det ju jättebra träffsäkerhet. Alltså. Jag tycker att de träffar 100. Alltså. Jag tänkte i verkligheten. Precisionsvapen eller en bred eld med raketer? Eller hur jobbar ni med raketerna? Kommer våran rot. Kompani satte en metallgrej på en av fenorna i varje raket som brändes bort efter några sekunder för att få lite spridning på dem på marken. För de tenderar att gå i samma hål och det var inget bra. Mm-hmm. Så att det är 24 raketer liksom, men det täcker ju jättebra. Vad tycker du? Funkar. Men däremot så om man skjuter en och en, jag har testat lite grann, de tenderar. Nu vet inte jag om det är mitt raketen som man skjuter i det läget. Man lastar alltså en raketkapsel på ena vingen och så tar det motvikt bara en störkapsel på den andra som man balanserar. Och så skjuter man enkelskott, då tar de alltid plus i stort sett. Mm. Den enkelraketen, den tar kanske 20 meter plus eller någonting. Jag ser här våra anfall. Man glömmer lätt bort när vi gör U-man att man svänger åt olika håll. Vissa svänger vänster, vissa svänger höger. Ja, det får man inte göra. Nej. Eller ja, är man ensam så spelar det ingen roll. Men är du förbands? Ja. Du kommer vi sa väl att vi skulle svänga höger va? Ja. Du gör ju alltid undan man över åt samma håll som du går in i anfallet. Speciellt om du är förband. Upptagning. Det är det höger. Hade ni 63 övningsraketer på Viggen också? Ja, det hade vi. För det var ju en jävla skillnad. De gick mycket långsammare och var mycket svårare att träffa med än då
13,5 eller jaktraketerna. Mm. Och det, det, siktet skulle räkna mycket längre, mycket mer rakbana på de där övningsraketerna. Mm. Vi sköt ju aldrig skarpt. Det fanns ju inte pengar till. Det gjorde vi på 32-tiden. Det var någon gång jag sköt och då sköt vi första och sista raketen i serien. Det, ofta var det ju där CFB-skjutning så hade man en på första, en på sista. Ja, just... ja, är det någon som vill se något mer? Annars så stänger jag. Ja. Om jag får en minut ska jag berätta någonting. Vi har ju en Facebookgrupp som heter Flygvapenpiloter. Och där kommer man bara in om det, man har vinge, va. Men just med hänsyn till Viggen och tappade vingar. Det fanns en professor som hette Rosling. Han var fantastisk. Han dog för några år sedan tyvärr. Men om ni går in och tittar på Sveriges Radio sommarprogrammet 2005 så är Rosling AT-läkare i Söderhamn när piloten som har tappat vingen kommer in till sjukhuset. Och det är rätt roligt att höra vad som hände, va? Han hade 30 graders temperatur. Så han hackade tänder, men Rosling trodde att han pratade ryska, va? Och så skrek han. Han blödde, han slet av honom västen, va? Och så han blödde, men han stod och stampade i den här färgpatronen som man ska ha när man hamnar i vatten. Men det är lätt att hitta, för i det sommarprogrammet med Rosling 2005 så är det första biten, så berättar han om det här. Just, och det var den tredje Viggen som tappade vingarna, så att säga.